Och nu ska vi bara gå och visa en grej. Sen är ni färdiga med oss. Just det. Häng med. Gör det igen. Ja, Nadja. Ja. Var står vi nu? Vi står utanför Olof Palme-statyn här i Folkets Park. Ja, och varför gör vi det? För att vi vill att... säg du. Ja. Om du fortfarande inte riktigt vet vad du ska ge för julklapp till någon kär vän. Gå in här och googla på Olof Palmes minnesfond. Skänk en slant där och lämna över en sån gåva till en vän. Olof Palmes minnesfond jobbar jättemycket med internationella frågor, internationell solidaritet. Och det behövs inte minst nu när det är corona som har drabbat framförallt u-världen, tredje världen, utvecklingsländer och sånt väldigt hårt. Så gå in och stöd Olof Palmes minnesfond. Gå in och stöd Olof Palmes minnesfond. Fond, förlåt. God jul! Det är en solidarisk handling under julen, under nyår. Skänk en summa till den fonden. God jul och gott nytt år, kära tittare och kära följare. Ta hand om er nu, okej? Vi får agera, agitera, önskar er god jul och ett riktigt gott nytt år. Det har jag funderat på. Om du är piff, är jag puff då? Det kan man säga. Eller är jag musse? Man kan säga att du är piff och puff plus musse. Ha det gott. Hej. Ha det bra.